Hej allesammans och välkomna till den här kalendern. Det här är Final Countdown av Makeup Obsession, som är ett, vad ska man säga, ett systermärke till Makeup Revolution kan man väl säga. Och jag har beställt den här på Revolutions hemsida tillsammans med några andra, så det kommer komma lite Revolution-videor. Det här är en 25-dagars adventskalender, så den är 25 luckor, och som ni ser här så är det som en låda, en kartong med bara små såna här som man plockar ut helt enkelt. Och I'm very excited. Jag har testat lite grann ifrån Makeup Obsession, men inte super mycket. Och nu vet vem jag är. Jag heter Marietta och jag driver vanligtvis den här skönhetsrelaterade YouTube-kanalen. Men så här år så öppnar jag typ 1 miljard skönhetsadventskalendrar. Och nu har det kommit till Makeup Obsession. Det kommer andra Revolution-kalendrar etc. så småningom. Men nu hoppar vi in i Makeup Obsessions. Glöm inte bort att prenumerera. Nu kör vi lucka nummer 1. Jag kommer behöva den här verktyget. I lucka nummer 1 så har vi... vi har en bronzer. Det står bara bronzer. Det här ser mer ut som ett rouge, ärligt talat. Det här känns inte som en bronzer för jättemånga människor. Den är väldigt, väldigt varm. Lite terrakotta, lite peachy. Och inte speciellt mörk. Jag tror att det här skulle vara ett ganska fint rouge på ganska många människor. Men bronzer, I don't know. Revolution Beauty. Ja, fin, söt, liten grej. Älskar inte när det kommer bronzers etc. i kalendrar. För att det är ju... passar inte alla, men det här kan man ju definitivt använda som ett rouge. Och det gillar jag. Låt oss se nu då. Lucka nummer 2, den är här nere längst ner. I lucka nummer 2, vi ska se här, så är det någon typ av kräm. Face primer. Det står ingenting mer än så. Det står bara face primer. Av konsistensen att döma, för den är inte plomberad, så känns det som en återfuktande, ganska simpel primer. Inte en pore filling eller nermattande på något sätt. Men jag gissar bara, jag har ingen aning. Det står inte så jättemycket mer än att de är... distributerade, kan inte säga det ordet, från Revolution Beauty, men face primer i alla fall. I like that. Vi kan ju hoppas att det är en bra face primer. Jag tror att det här är en kalender som verkligen lämpar sig till folk som typ inte har sminkat sig så mycket eller vill ha mycket och typ så här leka med slash, alltså leka med, att jag barnsligt lek, utan jag menar att man vill testa mycket och leka med olika konsistenser och färger och förpackningar och så. Lucka nummer 3. Och det brukar de här kalendrarna vara bra på. Vi har en full size läpppenna. Vi har en lip liner i färgen oklart. Men det är en ganska dusty mauve eller en ganska mörk rosa. Superfin. Kul också blandning hittills. Vi har lite face, vi har lite läppar. Jag hoppas absolut, jag kan gissa att det är ögonskugga i den här stora lilla kartongen. Stora lilla kartongen. Lucka nummer 3. 4 menar jag, förlåt. Jag är ju döv och blind tror jag ibland. I lucka nummer 4 så är det ett full size läppstift. We got a lipstick. Ingen färg där heller. Men ser ut att matcha läpppennan fenomenalt. En ganska mörk rosa eller en lite mer dusty, mavi, pinkish. Ganska mörk, inte super. Superfin färg, jag älskar sådana färger. Mitt absoluta favoritläppstift är ju... Nej, det var fel. Det här älskar jag också i och för sig. Ja, det är ett sånt här. Jag hade den kanske inte här. Den ligger nog i min handväska, men jag älskar den typen av färg. Det är typ den färgen som jag är som my favorite. Vad är det nummer 5? Här är nummer 5. Har ni testat något från Makeup Obsessions eller? Jag tänker de som har testat Makeup Revolution kanske också har testat Obsession. We have a lip gloss. Det här är ett lipgloss som är genomskinlig rosa variant i tub. Jag gillar faktiskt verkligen tubläppglans. Jag tycker att det är smidigt och enkelt att applicera. Jag vill se om det är en sån plastapplikator och inte typ en mjuk. Spännande. Jag gillar ju läppglans. Jag tycker att det är nice. Jag har inte ett läppglans på mig idag. Jag har ett läppstift, men super pretty. 6 har vi längst upp. 7 rakt under. Då ska vi se. I nummer 6 så har vi en brow highlight pen. Gud, vilken rolig mix av produkter. Här har vi lite av allt verkligen. En skimrig, ljus, nästan lite rosa som man kan ha under brow bonet. Jag är övertygad om att man säkert kan ha den i vattenlinjen också. Riktigt nice mix. Så har vi väl kanske en kajal här då. I nummer 7 eller? Nej, jag har en brynpenna faktiskt. Eyebrow pencil i
ja, det här är nog en ganska universell. Man kan inte säga så om brun. Brun är ju otroligt speciellt. Jag tror att jag hade kunnat ha den här färgen. Det funkar bra. Men typ som en mörk universell taupe typ. Om man nu då kan kalla någonting universellt, så tycker jag att brun, det var en ganska bra brunpenna. Den här tror jag kommer passa på riktigt många människor. Alltså gud, I love me some good pencils. Läpp, brun, highlight, brun. I love that. I'm really excited. Det här kan bli riktigt bra, hörni. I lucka nummer 8 så har vi ett till lipglas. Och det här är så fint. Jag vet inte om ni kommer se det, om jag snurrar lite på det kanske. Men det är ljust rosa med lite skimmer i. Och skimret är nästan lite så här blåreflekterande. Så himla fint. Ja, älskar. Den heter Magic. I love a good lipgloss alltså. Ooh! That made me excited. Vad var du för något då? Jag hoppade över nummer 6. Oh nej, nu kommer ni vara jättearga med mig i kommentarsfältet. Nej, nej, nej. Det här är nog nummer 9. Det var det vi var på kanske. Då blir ni inte arga ändå då. I lucka nummer 9 eller 6, vilken det nu var då, så har vi ett actual blush. Och det här är en blusher. Verkligen mer, om ni tänker, om ni jämför med bronsen, så är den ju betydligt mer ljus och betydligt skrikigare, betydligt neonigare. Superfina båda två, men som sagt, som blush, inte som bronser, den första där. Superkul. Super, superkul. Hur många gånger kan man säga super någonting i en och samma video? I lucka nummer, vad var det för någonting? 10. Det betyder att vi har 16 luckor kvar, 15 luckor kvar. Där har vi ett till lipgloss, och det är ett genomskinligt lipgloss med vit sparkles i sig. Åh gud, det här måste vara så fint. Jag vill tuta på det. Men jag ska inte, jag kan inte spara alla läppglans. Jag har 1000 öppnade. Älskar lipgloss. Jag måste säga att jag gillar typ de här tuberna. Very 90s, och det är ju väldigt inne nu. So that's fine. Den här var tung. Det här är lucka nummer 11. Låt oss se. Inte mer lipgloss nu, nu får det räcka. Det här är ett lipgloss i färgen Girl. Otroligt rosa och skrikigt. Nu får det räcka med läppglansen. Nu har vi fått 4 stycken lipgloss. Det är väldigt rolig och härlig mix på lipglossen, men jag vill inte ha fler nu. Fast de som köper den här typen av kalender kanske visst vill ha det. Lucka nummer 12, den är jättetung. Stor. Vad är det? Oh, it's a mist! I nästa så har vi en fixing spray. Det tror inte jag vi har fått i någon kalender än. Jo, det har vi förresten, men inte. Det är inte en av vanligheterna, jag måste lukta om den luktar starkt. Nej. Åh! Oh, I love you! Åh, oh, cute! Älskar setting spray, fixing sprays, moisturizing sprays, spray, spray, sprays. Jag tycker att det är super nice. Och jag insåg nu att jag inte tagit någon setting spray idag. Och jag ska filma nu i typ 8 timmar. Så är det. Kul i alla fall. Fixing spray ifrån Makeup Obsession. Jag gillade det verkligen. 13, kan det ha varit 12? Det kan det nog ha varit. I 13 så har vi, ska vi se här. Brow gel. Wow, are you translucent? Jajamän. Genomskinlig liten brow gel. Love that for us. Love, love, love that for us. Här får man ju verkligen lite av varje, hörni. Det gör mig glad. 14. Fast vi får en mascara också. Vi har fått en eye primer. Det är också bra liksom. Alla behöver väl en eye primer liksom. Ja, den här ser väldigt lik en som brukar komma i Revolutions kalendrar. Alltså det är ju samma märke, det är bara olika namn. Och den var sådär, alltså den var absolut inte dålig på något sätt. Jag tror att det finns en gammal testa smink från kalendrarna video om ni vill se den. 15. I lucka nummer 15 så har vi ett till, nej det är inte ett lipgloss, för det är ett lipbalm. Och det här ser liksom lite, vad ska man säga, liksom lite, luktar så här sött och gossigt. Lite tjockare konsistensen också. Okej, jag är inte arg på det. Åh, den här sitter fast för den här är djup. Det är inte du än, Bo, det är du. Nu är det 16. Okej, den här kalendern är ju helt fenomenal att ge till dotter, son, kusin, lite äldre eller någon som har börjat med smink lite senare i livet och inte kanske håller på så. Oh, we got a brush. Kul! Jättefin, det är till och med en liten branding på den. Gud vad roligt, och det här är en sån brush som du kan ha till allt. Highlighter, rouge, bronzer, etc. Nej men det här är verkligen, jag kan säga det direkt,
en superbra kalender för den lite yngre generationen eller någon som precis har börjat med smink och liksom vill ha lite av allting och se vad man hamnar och vad man vill testa helt enkelt. Jättekul. 17. Oj. Vi har en spamp också. Det älskar ju jag. Det är ju mitt favoritverktyg när det kommer till makeup, så är det ju helt klart en blöt svamp. So nice. Wow. Gud, den här överraskade mig så mycket. Jag hade typ inga förväntningar om den här. Lucka nummer 18, så har vi en till pensel och den här ser också asfin ut. Det är en blending brush till ögonskugga. Då bara måste det vara ögonskugga i 25. Men alltså det här är så bra. Vanligtvis brukar det bara komma sån här små, åh nej, nu slängde jag iväg svampen. Fan också. Vanligtvis brukar det bara vara sån här små skitpenslar, men de här är långa. De känns stabila och stadiga och de känns inte speciellt billiga. I love that for us. 19. I really love that for us. Där har vi någonting mer. Det är en highlighter och den är dark. Den här kan ju inte vara för mig, men det gör ingenting. Allt behöver inte vara för mig. Säkert jättefin som ögonskugga också. Ser ut att vara ett riktigt fint shine i den. I love that for us. That's really pretty. Det här är dock lite konstigt. Om de väljer att göra en så ljus bronzer, varför skulle de göra en så mörk highlighter? Det kan ju absolut inte funka för flera personer. It's fine. Lucka nummer 20. Oj, vad har jag glömt här? 22, vad är du då? 24. Okej. Okay. Åh, vi har en till pensel. Gud, jag älskar det för oss. Det här är jättebra valda penslar. Och de är, det är inga såna här små jävla pisspenslar ni vet. Som bara korta och med skumgummi och sånt. Det här är liksom, det här är ordentliga rejäla penslar. Det gör mig jätteglad. Jag kommer inte riktigt ihåg vad den här kalendern kostade. Men den var inte jättedyr om inte jag missminner mig. Sen kommer en liten spegel. Någon typ av utfyllnad ska vi väl ha. Vi har fått otroligt bra storlekar i den här. Men som sagt, den här finns på Revolutions hemsida. Sen har vi ett läppstift i lucka nummer 22. Och även där har vi ingen färg eller så. Eller ingen siffra eller namn på färgen, ingenting. Men det är som en liten, jag vet inte. Aldrig får man vara lycklig, hörni. Det ringde på dun. Men jag gillar i alla fall jättemycket färgen på båda läppstiften som vi har fått. Så det tycker jag var en härlig mix. Vi har 3 stycken luckor kvar i den här kalendern. Låt oss se om det är någonting värt att ha. Jag hoppas verkligen att det är ögonskugga i den sista. För då är det här en komplett superbra present. I lucka nummer 23 så är det en shimmer blusher i lite samma ton som tidigare. Supersöt, ganska ljus. Skulle nog kanske kunna funka lite som en typ highlighter slash topper på blushet för många. Superfin! I lucka nummer 24 så har vi en till pensel och det är bara en sån här spoolie. Och det är väl bra, det tror jag är någonting som många behöver, men I love them. They are really pretty. I really do. Snälla säg att det är en ögonskuggspalett i den sista, du skulle göra mig så glad. Det är det, ja! I den sista så har vi Makeup Obsessions Dreamer Shadow Palette. Låt mig visa. Oh my god! De är så små! Men de är så fina! Bra färgval ändå för en adventskalender. Så här, vi har lite mörkare, vi har lite bruna, vi har lite skimmer, vi har lite så här pops av rosa, lite blått, en mörk skimmer. I'm excited. Gud så bra. Kul med en ögonskuggspalett i slutet. Jag är jätteimponerad av den här kalendern överlag. Jag vet inte om jag hade jättemycket förhoppningar kanske. Kanske, kanske inte. Men den är bra. Vi har ögonskuggan. Vi har jättebra valda penslar. Ja, vi har en mist ögonprimer. En bra balans av läppprodukter. Lite till brynen, lite av de här pennorna. Bryngelén. Alltså det här är svampen. Alltså det är en bra kurerad adventskalender. Speciellt när det kommer till kalendrar som är bara smink. Ja, den får ett stort tumme upp för mig. Gillade ni den här? Lova och säga alla era åsikter nere i kommentarsfältet givetvis. Glöm inte bort att kika på alla videor. Var med och tävla på kalendrar. Jag vill supergärna att ni är många som tävlar så att det blir riktigt roligt att dra vinnarna när det närmar sig. Tack för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!